Men varför, hur tusan kan du ge dig upp i, det sa du inte ens själv, typ släng på med en sele eller något? Nej, utan de frågade om jag kunde hänga en helikopter. Och ja, jo, det kan jag då. Då gjorde man bara det. Och som sagt, det var ju lågbudget. Antingen var man med och hängde helikoptern eller så hängde man inte helikoptern. Så enkelt var det. Men kunde man tro när ni var ute och filmade på det här sättet, ni var så få, det var lågbudget som du sa, att det här faktiskt skulle bli tittarsuccé? Man har ju ingen aning, va? Utan man bara hoppas på att, för det första, att filmen skulle bli av. Det var ju inte ovanligt att vi skådespelare satsade pengar. Man kunde skjuta till kanske med 100 000 dollar eller någonting. Men andra sidan så passerade det inte igenom så många fickor, va? Utan förhoppningsvis så fick man tillbaks lite mer än man satsade ganska snart. Goodbye, gorgeous.